vi ska skriva ett program som skickar en SOS-signal. Det vill säga tre korta ljussignaler, tre långa och tre korta igen. Och jag börjar med att igen definiera pin mode 2 är output. Och jag har alltså en LED-lampa i pin 2. Och här avslutas då allting med semikolon. Vi går till loopen och här skriver vi till pin 2 5 volt, det vill säga lampan lyser. Den lyser i en halv sekund. Därefter skriver vi 0 volt till lampan och väntar en halv sekund. Och jag tror att 0,2 millisekunder blir bra för den korta signalen. Och för paus så kan vi bra prova med 500. Och här kan jag då kopiera koden. Så nu har vi tre korta. Vi får gärna sätta in kommentarer. Första blinken skriver jag i kommentaren här. Andra. Tredje korta. Och på det här viset så håller vi lite bättre koll på vad det är vi gör med den här koden. För att göra en tre långa kan jag kopiera. Och då lägger vi 800 millisekunder som längd för den långa. Och då ska vi testa hur det ser ut. Det är rätt så hyfsat. Om det är nu så att jag vill flytta eller byta pin för lampan, så blir det ett stort jobb med att skriva om alla de här hänvisningarna i Digital Write. Då kan jag istället använda mig av en variabel. Jag skriver då integer för heltal och då kallar vi det ljusport och det får vara 2. Och märk att alla rader avslutas med semikolon. Nu kan jag istället för 2:an så lägger jag in ljusport. Och som ni märker så är det alltid bra att tänka på förhand att använda variabler. För gör man det i efterskott så har man ändå väldigt mycket jobb. Vi kan testa igen och se att det var inget fel i koden jag skrev. Om jag vill prova på olika längder på det här blinket så kan jag göra på samma sätt. Vi kallar då integer lång och det tror jag var 800. Kort var 200 och så ska vi ha en paus mellan blinken. Så då har vi integer och paus som vi provar med 500. Och vi ersätter alla ställen där det är 500 med paus. Och där det är 200 lägger vi kort. Och där det är 800 så lägger vi lång. Och så testar vi. Allting fungerar som det ska. Vi saknar ännu tre korta i slutet som vi får där. Och nu kan jag experimentera och jag tycker nästan att den långa signalen är onödigt lång så vi ändrar på den lite. Och eventuellt korta signalen får bli ännu kortare. Nu ser det riktigt bra ut. Då vi ser på den här koden så finns det väldigt
mycket upprepningar. Och det är någonting som vi behöver åtgärda.